Bilen ringer 0537. Hon väcker barnen, skynda er nu. Det är kallt och mörkt när hon kommer ut. När hon lämnar barnen är hon redan helt slut. Centralen lysar genom tunnlarna, hon är en i raden. Skynda fram, måste vara i tid. Det spelar ingen jävla roll att hon är gravid. Jobba dubbelt hela dagen, för jag är